Ja, och idag är det fjärde och sista dagen av SM fältskjutning. Här har vi patrullen 9.20 som har skjutit klart på första stationen som ser ut på det där sättet. Andra stationen ser ut på det där sättet. Plus 3, 6 är 2. Tavla 4. 2 plus 1, 3 är 2. Tavla 5. 3 plus 3, 6 är 2. Och där såg station 3 ut. Flaskor för hela slanten. På fjärde station ser det ut så här. Avmålet uppdykande försvinnande. Och det här var avmålet. Nej, fel, B-målet. Avmålet har vi där uppe. Det ser ut sådär. 2-2. Ja, sjätte station såg ut så här den. Ja, men det är jag är gammal fin. Jag vill ha så bra förutsättningar som möjligt. Där har vi dagens första bom. Jag såg när jag sköt att det där var inte bra. Tyvärr har vi andra bommen där. Den sitter ute i pappkanten där. Det var inte riktigt så bra det heller. Ja, vi hade ett eldavbrott här på station 8 och då kan vi passa på att se när man skjuter här. Färdiga! Ja, då var vi på åttonde station, sjunde station glömde jag nog att filma. Här har vi en omskjutning på skjut nummer 2. Det passar ju bra att titta på hur det går till. I vapengrupp A, där har man ammunitionskontroll. Ska vi se hur det går här för Joe som blivit tagen till ammunitionskontroll. Ja, det är Sonys vapen som skjuts här. 397. Ja, och det ska vara 375. Så han klarar av provet. Nej, fel. Det var Thomas vapen som var provskjutet. Va? Var det ditt vapen som var provskjutet? Mm. Jäklar vad han krimpar på de här då. Du får slå hårdare. Ja. Jag är rädd för de här plastprylarna liksom. Ja, man slår ju sönder. Får ta i. Varsågod.
iväg kulan här då. Det är en 6 grams kula antar jag. 86. 86,5. Och så får du ta den och räkna va? Ja, 85 har du. 390. Så. Och det ser ut, det är 390, två stycken över så att det är okej. Vad blir? Var ni inte samma? Ja, nu är det Joels tur. Men så var ni samma patrull också? Ja. Kul. Och de tog två? Ja. Ja, men jag tyckte det var punktmarkering. Nej, men så nu klarar sig ju. Ja. Men, ja. Försök inte. De tog ju två av fyra. Då kan du fylla på tre stycken. Men det var så mycket strul, först skulle vi ladda, göra om det här då. Och sen ville Joel se det rörliga målet när det var färdigt. Då ramlade tians figur ner. Och sen när vi äntligen skjutade, då sköt jag 2-3-1. Ja, ska det börja strula sig? Ja, det ska vi göra. Då så, kåpor på! Det var bra. Ja, det är långt över. Vad är det, 124 år eller? 115. Köpen. Vad heter den, sa du? Emagtech 9C. 115, ja men det är ju, vad sa du? 115. Så, där får du den. Där får du en sån. Men det var bättre när du sköt med norma säk. Ja. Skilde ingenting heller? Ja, det var över 500. Du är säker. Ja, det var en jävla karamell. Om du är säkert. Ja. Den var enklare att få ur mina. Ja, det är lite mer viktig kula. Väldigt lätt kula och väldigt hård krimp, då är det svårt. Nu ska vi se, jag lägger på andra först. 115,6, inga problem. Får du ta över bilen här. Tack. 9, 10, 8, 9, 3. Jag vill ta hylsan också. Nej, jag vill bara se om jag hittar inga precis vidare. Så? Nej, det är inte så mycket. Nej, vi har.